De tog dig för givet. De trodde inte på dig. De hatade på dig. De manipulerade dig. De snackade skit om dig. De försökte förstöra ditt liv. För de är förstörda. För de inte har talang. För de inte har gåvor. De hatar på dig. För de är inte som dig. De vill vara som dig. De tog dig för givet. De trodde det var ett skämt. Du sa till dem vad du skulle göra och du gjorde det. Och du ger inte upp. Du är en krigare. Du är en vinnare. De är förlorare. De har accepterat samhället. Sitt liv. Och de är nöjda med det. Och de försöker förstöra för dig. Trycka ner dig. Få dig att tro att du inte är någonting. Du ska veta att du är mycket. Du är guld. Du är allt de har sagt att du inte är. Det spelar ingen roll vad andra säger till dig, vem du är. Vad du kan göra. Vad du inte kan göra. Fuck deras system. Och deras skitsnack. Din falska familj. Och dina vänner som inte ens är dina vänner. De vill hålla dig där. På botten. I skiten. I deras illusion. Det fucking systemet. Det är fucked up. Falska människor. Demonjävlar. Kommer att hata på dig. För du är något. För du är bäst. För du vill mer. De tar det för givet. De kommer alltid göra det. De kommer alltid snacka skit. För det är det enda de kan göra. De bara snackar skit. Men de gör inget fucking åt det. Ska ni gå mot oss? Ska ni gå mot Gud? Ni kommer få betala. Ni kommer få se. När Gud kommer. Och krossar Satan. För Gud är med oss. Amen. Och det finns inget de kan göra. För vi kommer tillbaks. Vi kör. Vi ger inte upp. De tar oss för givet. De tror de kan komma och spela sina spel. Men Gud älskar de rättfärdiga, älskar de äkta. Och vi är de äkta. Vi kommer hit. Om de vill ha krig, då ska de få krig. Fucka inte med oss. Ta inte oss för givet. Det här systemet, den här skiten, deras lagar, deras regler, deras fucking familjer, djur, jag vet inte vad. De är överallt. Och de tror att de vet. De tror att de kan. Vi ska göra revolution. Och det börjar här i sinnet. Nya dimensioner. Fokus. Fortsätta fram. Fortsätta utvecklas. Fortsätta göra bättre. De tror inte på dig. De tror inte på sig själva. De tror inte på Gud. De har ingen kärlek. De bara lever, men är döda. Fokusera på vårt liv. Vad du gör. Vem du är. Vad du säger. Istället för att göra något med sitt liv. Gör något med sig själva. Bygga upp sin grej. Vi gör vår grej. Och de är falska. De har sålt sig. De är inne i systemet. In i tvn, in i telefonen. In i sin skit. Vi är inte som dem. Vi är bättre. Vi är starkare. Vi är snyggare. Vi är vackrare. Och vi är positiva. De är negativa. De här demonerna har problem. Med sig själva. Som inte de har vunnit över. Du måste vinna över dig själv. Om du ska vinna över något annat. Vinna över dig själv. Vinna över världen. Vinna över Satan. Vi är vinnare. Vi tänker inte förlora. Vi går inte att hata på andra. Och fokusera på vad de gör fel. Vad de gör rätt. Utan vi gör rätt. Vi må göra fel ibland. Men vi kommer tillbaks. Alltid. Vi kommer tillbaks från botten. Vi blir aldrig knockade. Vi tar emot slag. Men vi blir aldrig knockade. Vi slutar inte.
De tog oss för givet. Du kan inte. Vad är det med dig? Varför tror du på dig själv? Kolla på dem, allihopa. Helt efterblivna. Vi är inte som dem. Vi kommer aldrig vara som dem. Vi är bättre. Vi kan mer. Vi är starka. De vill ha dig svag. De vill få dig ner på botten. Och sen när du är på botten så spottar de på dig. Sparkar de på dig. Fega jävlar. De kommer i sina grupper. De kommer med sina lagar, regler, system. Låser in dig. Poliser, socialen, läkare, demoner. Jag är för fucking sjuk för att låsas in. Jag kommer låsa in er. Och jag kommer aldrig släppa in er. Jag kommer låsa in er i helvetet. Och där kommer ni brinna. För Satan kommer inte vinna detta kriget. Det är Guds krig. Och ni kan inte låsa in oss, vårt sinne, vårt hjärta, vår talang, vår kropp. För det är det vi har på insidan. Det är det de fruktar. Det är det de hatar. Det är det de inte vill. Att du hittar. Att vi har hittat oss själva. Att vi har hittat Gud. Att vi vet. Något som inte de vet. Att vi ser igenom alla er. Och era spel. Sen vi växte upp. Ger oss diagnos. Satt oss på en jävla skolbänk. Gav oss betyg. Stå och jobba för dem hela våra liv. Aldrig vill jag bli en del av systemet. Vi skapar vårt egna system. Vår egen affär. Vår egen business. Vår egna plattform. Mitt. Ditt. Gör något. Växer. Växer. Som ett träd. Du slipar som en diamant. Som ett berg. Du blir starkare och starkare. Men vi är berg som flyttar på oss. Och de kastar sina små stenar. Fegisar. Om ni vet. Säg. Stå upp för något. Om du inte tror på något. Kommer du falla. Det är viktigt att ha hjärta, kropp, sinne, själ. Ni kan inte döda oss. Ni kan inte döda våra visioner, våra tankar, min kreativitet. Och det jag har, det Gud har gett mig. Han har inte gett er det. Du har något här inne som Gud har gett. Du har en talang, du har en kraft, du har kreativitet, du har kärlek, du har allt det här. Du har mer än dem. De kanske har bilar, de kanske har familj, de kanske har det här. Men vad är det? Det är ingenting värt, mannen. Jag har mig själv. Jag har Gud och det är det viktigaste. Och jag tror på mig själv. Och jag tror på Gud. Och jag tror att jag är bättre. Du måste tro att du är bättre. Du måste tro att du är bäst. Jag är bäst, jag är bäst, jag är bäst. Även om du inte är det. Så kommer du bli bättre. Så kommer du bli mer. Så kommer du resa dig. Över dem. Och det är det de fruktar. Han går på din rädsla. Han går på ditt sinne. Han kommer när du minst anar det. Och försöker få ner dig. De försöker få ner dig. På deras nivå. För de är där nere. De är på botten. De är rötter. De vill få dig till botten. Håll inte tyst. Fortsätt kriga. Fortsätt kämpa. Och gör din grej. Gå emot allt och alla om det är så. Deras vapen funkar inte. Statens vapen. Deras 5G-teknologi.
manipulation, medicin, hat, skit, deras affärer, klubbar. System, deras hus, deras allt, hela det här fucking samhället. Vi måste tillbaka till naturen. Det här. Berg, skog, fuck de här husen, fuck allting. Hela systemet är av Satan. Allt. Folk är styrda av demoner. De kan inte tänka för sig själva. De har inte egna tankar och åsikter. De har inte hjärta, de har inte själ. De har tappat det. De har tappat kärleken. De har tappat sig själva. Fast i matrixet. Fast i den här skiten. Men de tog oss för givet. Vi är kristna, vi är krigare. Vi står upp för Jesus Kristus och för Gud. Och vi klarar det. Vi kan, vi vill, vi kämpar. Ingenting kan stoppa Gud i ditt liv. Ingenting kan stoppa dig från att utvecklas. Ingenting kan få ner dig. Gå inte ner till deras nivå. Fortsätt upp. Tänk gott om dig själv. Visa kärlek, sprid kärlek. Låt inte dem göra dig aggressiv, negativ. Och bry dig inte, ignorera dem. Det är de som är förlorade. Det är vi som har segrat. Det är vi som ska till toppen. Det är vi som ska vinna. Och de kan vara hur avundsjuka som helst. De kan hata hur mycket de vill. Fuck er! Nej! De behöver kärlek. Ni behöver kärlek. Ni behöver pussas och kramas. Vi får ingen kärlek. Jag står här själv på ett berg. Andas. Kollar ut. Mot solen. De vill fucka dig. De vill förstöra dig. De vill få ner dig. De vill att du ska vara negativ. Att du ska hålla tyst. Att du ska vara på samma plats. Samma skit, samma nivå. Fortsätt upp. Det finns nya nivåer. Nya demoner. Vi kommer inte sluta. Vi kommer inte stoppa. Vi kommer inte vika oss. För vi har Gud inom oss. Vi kan, vi vill, vi ska. Vi ska må bra. Och ingenting kan stoppa min glädje, min positivitet. Gud inom mig. Och det jag står för, det jag brinner för. Min träning, min grind. Mitt liv. De har försökt stoppa oss hela våra liv. Vi tar det inte lugnt. Vi sticker ut. Vi är de utvalda. Vi är Guds folk. Vi är inte som dem. Vi är inte satanister, bottar, robotar, skitsnackare. Som sitter där och dricker sin kaffe. Kontrollerade av apparater. Styrda av Satan och hans demoner. Vi krigar mot synden. Vi krigar mot köttet. Vi krigar för något. Vi står upp för oss själva. Vi står upp för de fattiga, vi står upp för de svaga. De är svaga. Vi är starka och vi kommer bli starkare och starkare och starkare. Och de vill att du ska vara kriminell. De vill att du ska vara knarkare. De vill få dig på botten. De vill ha det. De vill ha oss där nere. Det är som USA. De vill ha oss separerat. De vill separera oss. De vill förstöra oss. De vill bryta ner oss. De vill få dig och tappa det. Familjer mot varandra. Olika insatser. För att förstöra ditt sinne. Förstöra din själ. Förstöra din kropp. Genom deras alkohol, medicin. Och skit. Gå till ett jobb. Stå där. Och jobba med folk du inte ens vill jobba med. Gör något du inte tycker om. Och bli felbehandlad. Gör det snabbt. Gör det du måste. Några år, bam. Sen bilda din egen grej. Bilda ditt egna. Fokusera på ditt liv. Fokusera på det du kan göra bättre. Fokusera inte på dem. Fokusera inte på skiten.
Utan vi ska ta oss bort från gatan, från skiten, genom musiken, genom träning, genom konst. Genom att hitta en väg ut från detta system, detta samhälle. De tog oss för givet. Och den enda vägen är upp. Vi fortsätter kämpa, vi fortsätter grinda, vi fortsätter utvecklas dag för dag och bli bättre och bättre och bättre. Och de kan inte stoppa, de kan inte låsa in oss, de kan inte få ner oss. För vi ska bli bättre, vi ska bli mer, vi ska göra mer. Vi är inte som dem, vi vill inte vara som dem, vi vill aldrig bli som dem. Vi vill aldrig vara en del av deras system. Känslokalla, inga känslor, inga tankar, ingen kreativitet. Ni ska inte ta det från oss. Ni ska inte ta vår glädje. Ni ska inte ta vår pengar, vår skit. Det här är vi. Det här är Gud. Gå emot mig, ni går emot Gud. Gå emot min skit. Det här är min grind. Det här är min grej. Det här är min tunga. Det här är min mun. Det här är mina ord. Det här är den jag är, det är det jag står för. Du är arrogant. Du är aggressiv. Ja, jag är aggressiv. Och jag är aggressiv. Aggressiv på ett bra sätt. Var aggressiv, var galen, var driven. Fortsätt fram. Fortsätt utvecklas. Fortsätt vara den du är. Fortsätt göra bättre för dig själv dag och kväll. Och genom att du gör bättre och bättre och bättre och bättre och bättre, kommer du göra dem ännu galnare. Fortsätt bli bättre, fortsätt utvecklas, fortsätt bli starkare. Gör gott och låt dem inte få ner dig. Låt dem inte styra dina tankar, låt dem inte styra dina känslor och den du är. Tills dagen då vi dör, vi krigar för Gud. Vi fortsätter fram, vi stoppar inte, vi ger inte upp. För Gud är med oss, amen. Jesus har segrat över världen, över systemet. Systemet är vår fiende. Vi är inte en del av systemet. Vi kan se igenom systemet. Och systemet är felet, det är problemet. Att de vill hålla dig under kontroll. Så hitta nyckeln. Och ta den jävla nyckeln. Och lås upp låset. Som du låser upp din bil, din dörr. Ditt lås på din cykel. Med din nyckel. Vi ska låsa upp. Lås upp din fucking hjärna. Lås upp här. Woo! Var galen, var sjuk. Om du ska lyckas måste du vara galen, måste du vara sjuk. Du kan inte vara lugn, du kan inte vara mjuk. Du måste vara hård. Den starkaste överlever, det är en fucking djungel. Antingen låter du dem käka på dig, eller så käkar du. Ta det om du inte får det. Ut och jaga. Kungen i djungeln är lejonet. Jag är lejon, jag är kungen. Jag är den jag är. Och jag kommer inte ändra den för någon. Jag kommer inte ändra mig själv. Så fort du kommer omkring dem. De försöker trycka ner dig. Prata sin jävla skitsnack. De vet inte ens vad de snackar om. Jag vet inte ens vad jag fan snackar om när jag är med dem. Bland den här skiten. All den här negativiteten som bara vill dra ner oss. Men vi kommer resa oss. Vi kommer nå våra mål, våra drömmar. Och vi stoppar inte, vi slutar inte. Ge inte upp, stoppa inte. De tog det för givet, men du är så mycket bättre. Och du kommer fortsätta bli bättre. Och de kommer bara bli sämre och äldre och mer misslyckade. Och det är inte vårt problem. Vi kämpar nu, så vi kan ge efter något till våra barn, till våra barnbarn, till nästa generation. Det är vi som måste göra något. Det är vi som måste säga. Det är vi som måste påverka. Väck dig själv. Om du inte är vaken, vakna. Och väck fler. Så vi kan väcka alla. Väcka hela mänskligheten som sover. De sover inte på natten. De sover på dagen. Allt är en jävla institution. Våra lägenheter är våra celler. En cell. Dag till kväll, kriminell. Fuck deras nya system. Den nya världsorden. Eliten, någon som styr. De styr vad vi äter, vad vi gör, vad vi går. Men de styr inte våra liv. De styr inte Gud.
mörkets kraft kommer slå dem med häpnad. Och vi fortsätter kämpa, vi fortsätter utvecklas och vi kommer bli bättre. Vi kommer lyckas, med eller utan folk. Det här är mellan oss och Gud. Ingen annan. Punkt slut. Ta inte de utvalda för givet. Gidra inte med Guds folk. För sanningen kommer komma fram. Och sanningen kommer göra dig fri. Och du vet din sanning. Du vet vem du är inuti. Inte någon grej, inte någon sak kan få dig att stanna, att stoppa. Låt dem inte hindra dig. Låt dem inte stoppa dig. Låt dem inte sänka dig. Vi kommer segra, vi kommer vinna. I Jesus Kristus namn, amen.